Hallå kompisar. Välkommen till ännu en vlogg. Jag ska... Idag är det torsdag för mig. Och jag använder Kaja-paletten. Jag blev helt förälskad. Sen vet jag egentligen inte... Jag tror att det är mest den här borsten jag förälskar i. Men jag ska jobba idag. Jag ska ner till farmen. Och spela in ska jag inte alls. Jag sminkar ju några dagar denna månad. Så sminkar jag Anna Brolin. Som sagt, det är inte farmendeltagaren sminkar. De har ingen makeup whatsoever. Så då ska jag in och sminka Anna Brolin. För jag tror att det är, jag vet inte vad det blir för dem. Men det blir någon sån här tinget eller någonting idag. Och det är en regnig dag idag. Och jag sminkar mig bara lite lätt. Jag gör inte så jätteavancerat. Nej, så jag tänker att ni ska få hänga med lite när jag jobbar idag helt enkelt. Det kan väl vara kul. I natt har båda barnen sovit hos mina föräldrar och Andreas föräldrar. Vi har splittrat upp dem i natt. Det blev lite så hastigt så det var liksom ingenting vi hade planerat. Så igår träffade vi ett par kompisar och var med dem till klockan var typ så här 11 någonting. Och sen så åkte vi hem och ja, jag hade lite problem med sömnen i natt, brukar jag. Men så sov vi till 9:30. Alltså jag vet inte hur många år det har varit sedan jag sov till 9:30. Så att jag är lite så där wow. Typ. Så just nu känner jag mig ganska utvilad. Men alltså, ni vet ju när man ibland sover nästan för mycket. Då kan man ju nästan bli alldeles för trött istället. Men just nu så känns det liksom bra. Och uppenbarligen så behövde ju vi sova så länge. Jag ska fara och hämta min bil för den står på ett annat ställe. Och sen ska jag hämta Frans. Men min outfit är den här idag. Så. Jag ska inte vara där för en sån typ 2 timmar, men jag ska hämta Frans nu i alla fall. Är vi klara? Ska jag vänta bara så jag kan ta en bild på henne. Alltså det har varit sånt skyfall på vägen hit. Det är helt galet. Men nu så är strålande sol igen. Men det blåser. Och nu väntar jag på att Andreas och Frans ska komma och hämta mig. Jag ska ju ta min bil egentligen hit. Men min bil vill inte starta. Så de får kussa mig. Och sen ska vi åka till mina föräldrar och hämta Vilja. Oj. För er som undrar hur de som jobbar bor på farmen, så bor de så här. I en barackby. Mysigt. Men många tror säkert att det är liksom hotell och glamoröst, men det är en baracker. Tror jag. Jag var precis inne på Hemköp. Och köpte... De här har jag inte sett innan, Andreas. Ballerina Choco Peanut Crunch Mashup. Ja. Aldrig sett dem innan. Ballerina Pop. Popping Rocky Road, nej det var Rocky Road, det är inte Rocky Road. Ah, ja, precis. Nu hittar jag de här, har kommit till tjock och tjockare sån här. Vill du äta någon? Vänta lite. Och sen har vi en sån här smash i sån. Sen köpte jag en sån, det behövde jag nu. Vill du ha en cola eller en Fanta? Var det gräsklipparen? Mm. Sen köpte jag de här, det här är mina favoritgodis, eller naturgodis. Mexicana, mexicanos. Ja. Vad köpte du till French? Ingenting. Jag har ingen majskaka. Vad köpte du till French? Du kan smaka på den. Äta mycket. Ja, här har vi på oss. Vi har köpt mat till hela min familj här. Max. Äta mycket. Ja, men alltså det är så mycket mat just nu så att, och jag vet inte ens om det är rätt för vi fick vänta jättelänge på den här beställningen.
Så nu får vi se om jag hoppas att allting stämmer. Det är det värsta jag vet när man har beställt någonting. Jag brukar annars kolla igenom, men det är så mycket nu så jag orkar inte det. Då borde det ju säkert vara fel i och med att jag inte kollat ännu. Bara för det. Men så är det. Det värsta jag vet när man kommer hem och så stämmer inte. Ja, men. Mamma. Ja, Frans. Pappa. Anna. Äta. Ska Anna äta också? Ja, äta. Stoffe ska också äta när vi kommer dit. Nu ska vi försöka få mitt batteri att sätta sig igång i bilen. Wow. Då åker vi. Vi byter batteri på den här bilen. För det här är typ andra gången den inte startar. Tredje kanske till och med. Men då har den gjort det på garagenfat. Inte någon annanstans. Men nu får jag inte stänga av bilen i alla fall. Det ska vi försöka undvika. Nu är klockan liksom redan 6:30. Alltså vi har ätit så mycket maxmat idag. Eller det är inte så mycket egentligen. Men jag känner... Jag tog liksom bara en burgare och pommes och är helt proppmätt. Och sen så åt vi en kladdkaka som man poppar upp. Men jag känner att jag vill inte filma där i och med att inte alla vill vara med på YouTube. Och det vet jag att ni förstår. Vad händer med sen då? Vi ska egentligen hem nu. Och sen ska vi få barnen lite kvällsmat. Få i barnen lite kvällsmat. Och sen så ska vi få dem att sova. Sen vet jag inte vad vi ska göra ikväll. Alltså jag, i mitt kontor har jag köpt just 2 gardinskenor. Som jag tänker att jag ska sätta för, jag har liksom en bokhylla med massa grejer. Så jag tänker att sätta gardinskenor framför och gardiner. Som man kan stänga igen så man inte ser allt bröte. Samt att då kan jag ha den som en bakgrund. Jag spelar in, men jag funderar på lite nu om man ska möblera om innan och flytta på mina grejer. Jag vet inte. Helene, hur klarar du av att åka barn? Det här är andra gången hon kaskadspelar när vi åker bil. Other time. Alltså det här är andra gången hon kan skålspy så här när vi åker bil. Förra gången så upptäckte jag det precis. Jag kunde fånga det med händerna, men nu satt ju inte där bak. Så det är bara att försöka få bort. Åh, det är så jobbigt att tvätta de här bilbarnstolarna. Men. Precis så här, det får vi göra. Allting bara sticker spyar just nu. Nu ska vi se. Ett tips. Jag har köpt såna här tvättpåsar från IKEA. Som jag lägger mina strumpor igen, Andreas strumpor igen. En för vit, en för svart. Och sen så torktumlar man det. Och sen så tar man sin påse och sorterar själv. Så slipper man stå där med, varför har inte den här strumpan en kompis? För att tvättmaskiner och sånt äter ju alltid upp någonting. Den som vet, den vet ju att tvättmaskiner på något konstigt sätt torktumlar tar ju bort. Alltså, man har ju aldrig tillräckligt mycket strumpor. Det är alltid något som saknas. Tips, bästa hacket ever. Nu har jag badat Vilja i alla fall. Nu ska vi ge dem mat. Hon är väl hungrig igen nu. Och nu har jag satt min tvätt. Sätta till och gå en till tvätt, för det är så mycket. Och så mycket så spyddes ner, alltså ni fattar inte. Det var så mycket. Alltså jag lyckas aldrig få bort mascaror och sånt med bara vanlig rengöring. Jag är egentligen den som använder handtvål. Och då brukar jag alltid vara allting. Men ibland använder jag såna här varianter. Det är därför Indie Beauty. Det är ju en cleansing mousse. Men sån, alltså jag tycker det var nice att få bort det mesta.
Jag köpte de här från Normal. De är stora. Det är nice. Och jag använder först den här för att typ ta bort det mesta sminket. Allt försvinner inte med den. Och sen så använder jag just nu den här från Bioderma. Och dra bort. Och jag vet aldrig vilket serum jag... För jag har lite olika från Skin City som jag blandar hos Margareta Gräs. Och jag vet aldrig vilket jag ska ta på det två olika. Så jag bara tar något. Det jag vet i alla fall är att... Denna Sensibio H2O från Bioderma. Jag har haft hela den serien, men nu är den slut. Jag har liksom några såna här produkter kvar. Ansiktsmasker, inga dagkrämer och kvällskrämer. De tycker jag är bra, för de triggar inte igång min perioral dermatit. Och även där från Skin City tycker jag är trevlig. Så tar jag en ansiktskräm på den sen då. Så den här dagen har varit, den har gått i ett, men efter Viljas lilla spyolycka där, så det man har gjort liksom är att tvätta, duscha av henne, tvätta allt, bil på en stol, använda allt i vaselin. Ja, så nu har jag, nu är klockan typ snart 11. Så jag tänker att jag ska gå och lägga mig. Jag är helt, helt konserverad just nu i färgen. Men det går in ganska fort. Så det är snajsigt. Så här brukar jag göra. Och sen så springer jag och lägger mig. Ja. Sen tar jag alltid överbliven produkt med mina händer. Så jag använder ofta inte handkräm. På vintern har jag börjat bli väldigt torr luften. Så då får jag använda handkräm ibland. Men inte ofta. Utan jag tar alltid överbliven på mina händer. Tack för att ni kollade på den här vloggen. Det har inte hänt så mycket egentligen för er. För mig har det hänt mycket, för att jag liksom inte kunnat, typ när Vilja spydde där. Jag tog ju inte upp kameran liksom det första jag gjorde när hon spydde, utan jag tog upp den sen när vi liksom hade ändå löst allting. Ja. Vi ses i nästa video. Hejdå!